Varsågoda. Hallå, vi är hemma. Det är en ny familj som flyttar in i slottet. Och så hittar barnen lite konstiga grejer. Och sen så börjar det ett helt nytt mysterium på Gravholm. Ja, det är kort och gott upplägget i årets julkalender som återvänder till det hemsökta slottet Greveholm. Och 12-åriga helsingborgaren Axel Paulander spelar en av huvudrollerna, Benny. Han är lillebror i familjen. Han är lite rädd. Han har ett husdjur. Aha. Vad har han då? En ökenråtta som heter Peggy. Som också kommer vara med i julkalendern. Ja. Tagningarna och repetitionerna avlöser varandra, men för dagen var varken spöket Sean eller Staffan på plats. Greveholm är egentligen Jularöds slott i Eslövs kommun, men många inomhusscener spelas in här i en stor tv-studio i Malmö. Det är samma manusförfattare i år som till förlagan som gick julen 96 och som av många anses vara den bästa. Hur lång tid tar det att filma en julkalender? 24 avsnitt? 4 månader tar det. Det tar ett halvår att skriva och ett halvår att klippa. Så det är nästan 2 års arbete som ligger bakom. Är det många som ligger på dig och vill veta vad det handlar om? Jag tänker i klassen och sådär. Ja, i klassen så är det många som vill ha reda på vad det handlar om. Jag har redan berättat allt jag får. Fast de vill ändå ha reda på mer. Känns det inte lite nervöst då? Sen kommer ju alla titta på den här till jul. Nej. Faktiskt inte.